Hej allesammans, vid det här laget så tror jag inte någon har missat det här. Det här är den extremt virala och väldigt, väldigt reklam-ish foundation Meroda, som är en vit foundation som är color changing. Och jag tror att ni allihopa har sett den här typen av reklam någon gång. Och det är länge sedan, om någonsin, som jag har fått så mycket förfrågningar att göra en recension på en produkt som den här foundationen ifrån Meroda. Och det här är alltså en matches skin color och texture perfectly fair to medium skin tone. För det första så går alla deras reklamer ut, och då menar jag alla, ut på att alla kan ha dem. Och inte liksom, här står det fair to medium, det står ingenting i liksom beskrivningen eller under reklamen, utan det ska vara en one color fits all. Och alla som kan någonting om makeup vet att det är helt omöjligt. Det finns inte, det går inte, det är inte så pigmentering eller någonting sånt fungerar liksom. Det går inte. Men eftersom jag har fått så mycket förfrågningar så tänker jag definitivt att vi ska testa den här idag helt enkelt. Och jag tänker att vi gör det med ett wear test. Och det här är alltså då en 299 kronors foundation, tror jag att jag betalade för den. Och det här är egentligen ingenting nytt, det finns massor av märken som har försökt med det här genom tiderna. Och nu har det bara blivit en så otrolig snackis igen, så jag tänker definitivt att vi ska testa den. Jag har ingen primer, ingenting på, men jag känner mig väldigt, väldigt torr. Så jag tänkte att jag kör en smidigt av den här. Det här är Smashbox Photo Finish Revitalizing Primer Essence. Det är typ lite som en setting spray eller återfuktande spray. Som jag kör ett lager nu innan foundationen, för att faktiskt ge den en fair shot så att jag inte känner mig torr. Och innan ni frågar vad jag har på ögonen, så har jag min helt egna ögonskuggspalett ifrån Gloss Gods. Den här släppte jag tillsammans med Gloss Gods för 2 år sedan på Black Friday, så inte riktigt 2 år sedan. Och den finns fortfarande att köpa, den är permanent numera. Och det var länge sedan jag hade gjort någon typ av content med den. Så ja, spelade in en liten TikTok idag på morgonen. Men nu i alla fall ska vi hoppa över då till Merodan. Och jag är skeptisk. Jag förstår att den här, vad ska man säga, anpassar sig lite grann. Men alltså, holy shit. Ja, ni ska få se själva. Flaskan i sig är väl fin. Ingenting konstigt såklart. Vi börjar med att applicera den, ska ni få se hur den ser ut. Och jag kommer bara börja med en liten del. Det här var ett väldigt liten pump. Jag tar en full pump och så det där lilla som kom först. Och som ni ser då, när den kommer ut ur förpackningen så är den vit. Den luktar inte speciellt mycket i alla fall. Lite kanske typ parfymigt. Och redan här på handen så ser ni kanske att den har ändrat sig. Någonting med en sån här typ av produkt är att många säger att man inte ska använda fingrarna för att det anpassar sig till händerna, bla bla bla. I don't know and I don't care. Men jag tror att vi börjar bara så ni ska få se. Som sagt, den är vit när den applicerar. Ju mer du jobbar med den så ser ni att den ändrar färg. Är den color changing? Absolut. Den stannar inte vit på huden liksom. Jag kan ju säga direkt att det här är ju inte min hudton liksom. Det här blir också en typ av sån här produkt också som man inte kanske tänker på när man ser en sån här grej. Det är ju att du i regel inte har samma färg i ansiktet som på typ halsen och så. Så det är ju mot här du ska matcha liksom, så att det ser jämnt ut. Jag bara tar överflödet här på fingrarna så jag får bort det. Färgen ser fin ut. Superfin faktiskt på mig. Inte heller jätte otippat. Jag skulle säga att det är min hudton som såna här märken alltid caterar mot. Och jag vet inte om det är för att vi är suckers allihopa, obviously, eftersom vi sitter här. Men som ni, alltså den här kommer att se ut så här på alla. Det finns ingenting som heter color changing, det finns inte svart magi. Hur mycket jag önskar att jag gjorde det, så gör det inte det. Men på mig så ser ni att färgen är väldigt, väldigt fin. Men den är också väldigt, väldigt varm. Och det är inte jag. Jag är inte så varm. Jag är inte nödvändigtvis heller super kall, utan jag är neutral, men jag är inte så här varm. Så redan här så ser man ju, beroende på din hudton, inte alltså mörkhetsläget, så kommer ju den upplevas som lite för varm. Om jag ska titta någonting på finishen, nu använder jag en av mina favoritfoundation borstar. Den här är faktiskt från Rare Beauty. Svintrevlig borste. Som ni ser, den har en jättefin finish. Den har typ en satin finish eller en hudfinish. Alltså hudliknande finish. Med andra ord, inte superglansig, inte heller supermatt. Utan väldigt
trogen till min hudtextur. Och den är faktiskt väldigt fin. Jag har testat som sagt några sådana här college hedging foundations genom åren. Och det här är nog en av de finare som jag har stött på faktiskt. Och jag måste ju säga det att på mig så är det ju en fucking flawless färgmatch. Det är ju, jag vet inte hur jag ska förklara för jag är lite olika ljus beroende på vart jag tittar. Som solen slår på olika sätt. Men ja, det är en jävligt fin färgmatch på mig. Det får man ju verkligen ge den alltså. Men vi applicerar över hela ansiktet så ska vi se hur den upplevs. Om du lägger bara lite på borsten. Jag tog en där också på den här sidan då. Så ska vi se, men som sagt. Det är ju klart att den anpassar sig säkerligen lite grann. Men det är mycket för att den inte är så jättehögtäckande skulle jag säga. Och när det kommer till täckningsgraden på foundation. Så är det ju typ det som avgör hur mycket du kommer undan med. En mer lätttäckande foundation kommer ju alltid att, vad ska man säga, se ut som en bättre färgmatch än en superfulltäckande foundation. För en superfulltäckande som har jättehög andel pigment kommer ju ha jättesvårt att bli perfekt på huden, förstår du? Man ska hitta den perfekta, men när du har låg täckning och det blir mer liksom bara som ett silkesöverdrag på huden, då behöver du inte vara lika fulltäckande, om ni förstår. Men jävlar vad fin ändå. Det får man ju säga på min hud. För er som är nya här kanske inte har haft koll på mig så mycket. Så är ju jag torr. Jag är inte lika torr numera när det är sommar. Så fort sommaren är över så blir jag ju Saharaöknen. Men alltså den här är jättefin. Men jag skulle säga att den här passar lite bättre på någon som är normal till oljig. Än normal till torr. Eftersom den är ganska matt ändå. Den har en satinfinish skulle jag säga. Jag har ju lite naturlig lyster i huden. Men det är inte jättemycket. Jag skulle säga att anledningen till att det känns lite lystrigt är för att jag har ganska starka lampor framför mig. Men så här ser den alltså ut. Utan något annat smink eller så på hela ansiktet. Ja, ögonsmink obvi, men ni förstår. Och som sagt, färgmatchen är bra. Men jag skulle också säga att den oxiderar en hel del. Och oxidering är, för er som inte vet det, en när foundation och sånt kommer i kontakt med luft så blir det mörkare. Och den är lite mörkare än vid första applikation liksom. Men fan, den är fin alltså. Den är riktigt, riktigt fin. Måste jag ändå säga. Så är det med det. Jag lägger på resten av sminket nu. Och sen ska ni som sagt få wear test idag. Har ni några som helst frågor om andra saker med den här så you do you. Eller skriv dem bara här nedanför så lovar jag svara. Så, jag ska också säga det att det tog ungefär bara 4 arbetsdagar för den här att komma. Det tycker jag är ganska lite. Den kom med DHL. Trots att det inte stod vad den skulle komma med. Så i mitt fall så kom den med DHL. Flaskan och pumpen och så känns faktiskt riktigt bra. Innehållsmässigt då. Så är det lite svårt att säga. Om det är bra eller dåligt eller så. För det beror på vad man är känslig mot och sådär. Men jag hittar inga stora frågetecken. Och det finns tydligen en. Eller det finns tydligt en. Vart den är gjord någonstans. Vilket företag det är som distribuerar den. Alla ingredienser står på. Det står exakt när den är gjord. När den går ur. Alltså när den blir gammal. Alla sådana saker som ska vara med. Och man kan vara rädd ibland när det kommer till sådana här lite mer dropship-produkter. Alltså sådana produkter som bara är till för att säljas i stora kvantiteter väldigt, väldigt fort. Så kan man vara rädd att det är lite skit. Men alltså den känns väldigt bra. Ingen irritation eller sådär. Som sagt, den doftar inte överdrivet mycket. Ibland kan väldigt, väldigt billiga produkter med lite sketchy innehåll dofta, ni vet, lite lim eller lite, du vet så. Och då ska man kanske vara lite smårädd, men alltså den ser jättefin ut på min hud faktiskt. Jag har ingenting sådär att gnälla på så. Och hela processen med att betala och sådär också jättesmidigt. Men det är bra, jag slänger på resten av min makeup nu och sen ska vi köra ett wear test idag. Så, sminket på, lockarna utborstade. Och jag är redo för dagen. Vi kör alltså första checkingen om någon timme. Jag har börjat klia lite här nere. Och det är ett litet tecken på att jag kan ha lite av någonting i den som känsligt. Jag har ingenting annat nytt på ansiktet. Bara välbeprövade produkter som jag är van vid. Men lite kliig här runt halsen. Så jag ska försöka, eller käken. Så jag ska försöka och låta bli det. Men så här ser den alltså ut efter första applikation. Så jag kommer tillbaka nu om några timmar. Så får ni se hur det ser ut. Tjena tjena, här springer tiden iväg. Det har redan gått 4 timmar ungefär sedan jag spelade in förra delen. Och
Basen är fin, det är den verkligen. Jag tycker att den har blivit lite mörkare. Alltså jag ser en tydligare skillnad nu vart den är och vart min hud är. Och det är inte bra och inte heller härligt. För att det är en sak att en foundation oxiderar direkt vid applikationen, alltså att man märker att den tydligt blir lite mörkare när den torkar ner och så. Vilket är vanligt typ med matta foundations och sådär. Men när det börjar smyga på mörkhet eller ändring utav underton efter några timmar, oftast blir de mer orangea eller varma eller så, då blir det också svårt, typ man kanske ser asperfekt ut när man går utanför dörren, men sen efter några timmar så ser det kaos ut. Sen hoppas jag att ni ser, jag har inte kunnat låta bli och peta på min haka, för att kliar alltså, den här kliar, men det har inte gjort ont, jag känner mig inte liksom varm eller röd och så jag har inte tvättat bort den, så att det inte är en sån typ av allergisk reaktion. Men jag tror att det är någonting i den här som inte jag pallar. Jag tror inte att det är någon typ av parfym eller doftgrej, för att jag tycker inte att den doftar speciellt mycket, utan det är någonting annat. Annars är ju doft, eteriska oljor eller tillsatta syntetiska dofter ofta en stor allergen för många människor. Men den har alltså lyft ganska mycket, och det, jag vet inte om ni ser det, jag ser det tydligt typ i spegeln här, men inte så tydligt framför mina starka lampor, så jag vet inte om ni ser, men den har definitivt lyft utan, jag tycker inte att jag har rört mig så jättemycket i ansiktet, det har jag kanske, men jag tycker i alla fall ganska tydligt att den har lyft lite grann där. Sen tror jag att ni ser, jag har nästan ingen concealer på mig där, jag tog bara lite längst upp här för att jag skulle ge foundationen en ärlig chans liksom, men jag tycker att den har oxiderat ganska rejält här liksom. So that's not really good. Och sen är den matt. Jag känner mig ganska jag känner mig ganska stram, måste jag säga. Hej allesammans, det har gått ganska precis 8 timmar sedan jag applicerade den här basen. Jag hade tänkt göra några till check-ins under dagen, men jag fick ett annat ärende så jag har varit borta några timmar. Till och med mina två kompisar som var med frågade testar du någonting nytt idag? Och då säger jag, vadå? De bara, ser inte jättebra ut. Alltså den, jag vet inte riktigt hur jag ska visa, jag tror kanske att ni ser, jag hoppas verkligen att ni ser. Men den är bra fläckig på många ställen, här i pannan har den släppt helt jävla konstigt ställe och tappas på hela hakan. För det första så är jag jättekliig, så jag har säkert, jag har säkert pillat en hel del, men det spelar ingen roll liksom. Jättemycket har släppt här, här är också fläckig på flera ställen. Den här basen har också oxiderat otroligt mycket under dagen, vilket betyder, som jag pratade om tidigare, att stora delar av det som jag, som var en bra färgmatch, är inte längre det. Och den har blivit mörk och konstig. Här har liksom släppt, ser ni här? Jättekonstigt ställe att släppa på. Så alltså nej, det här är en typisk sån här grej som jag fattar att ni blir nyfikna på. Och det här är en typisk sån där grej som jag hade kunnat skrika för 6 månader sedan, bara nej, why are you doing this? Och jag försöker ändå alltid gå in med positivt, ni vet. Det finns någonting för alla, eller du vet, någon kommer gilla det här, alla olika preferenser och så. Men det här är en dålig produkt liksom. Den släpper, den känns inte bekvämt. Det är rent av lögn att säga att en produkt kommer att funka för alla, det är liksom inte så det funkar. Och det gör mig både ledsen och besviken att marknadsföra så, för man exkluderar en stor grupp personer bara av att påstå det. Så tycker jag att Merona är värd att köpa, nej jag tycker inte det. Och jag tycker att ni ska lägga era pengar på någonting annat. Hade den här kostat 89, ja då hade jag kanske tyckt att det var värt det. Men nu kostar den 300 kronor och jag har så mycket budgettips på min kanal där ni kan köpa er en bra foundation som kommer att sitta fint på er hela dagen istället för den här hot mess av a foundation. Så att jag hoppas att ni har gillat den här recensionen trots att den var lite negativ, I'm sorry. Och sen så syns vi såklart igen i min nästa video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det, så syns vi igen snart.